We are gonna make a tier list! Äsch! På mina mods, så här går det till va? I en stream har man moderatorer som ska ta hand om chatten, hjälpa streamern med kommandon och bans och svara på frågor och byta kategori. Ni vet om ni kollar på streams hur det här går till va? Här nedanför mig har vi en lista på alla mina mods. Och deras profilbilder. Nu ska vi också ranka de här nyllorna va? I olika kategorier baserat på hur de är som mods i chatten. Att alla mods beter sig annorlunda. Och det här är såklart inte en lista på vilket mod som är, vilken som är bäst. Om man säger så. Högst upp innebär inte bäst. Och längst ner innebär inte sämst. Bara lite olika drag. Och chatten, ni får givetvis hjälpa till. Ni som brukar vara här, ni vet ju också hur de är här. Först upp! Har vi Reezy? Reese man the man. Right here. Reezy råkade bli mod hos Martin Boom. Och har sedan dess varit mod i allas streams. Överallt. Och liksom, man blir inte av med honom. Så fort någon startar en ny stream. Någon bara, fuck, jag tror jag ska börja streama. Reezy är där, han blir mod första dagen. Han är garanterat inte i de här. Han är inte i pedagog. Utan Reezy, han är en sån som gör sitt jobb ibland. Och det är Reezy jag skriker mest på när jag ska ha hjälp. Så fort jag får problem med streamen så är det Reezy! Come help me man, I'm having trouble! Så Reezy, definitivt, han kommer hit. Och ibland gör han sitt jobb också. Fan måste ju modda Reezy nu. Yes, Wille, go do it! Alright, Arthur! En av de nyare modsen. Som kom till under glotsommar också, tror jag. Förra sommaren. Arthur, person som jag känner IRL. Arthur D2. Honom garanterat slänger jag här in i pedagogkategorin direkt, tänker jag. Den här också kanske. Nu för tiden. Han kommer in ibland, han slänger en resub och sen försvinner han. Men när Arthur är här i chatten så är han pedagog nummer ett. Jobbar till och med som pedagog på riktigt. Så har mer tålamod än de flesta i min chatt. Så jag tror inte jag sett Arthur banna en enda person. Där är det är timeouts, det är varningar. Så nu gör du inte det här igen. Så gör han det igen och så, vad har jag sagt? Du vet, det är tålamod deluxe. Så Arthur, pedagog. Här har vi August. Så, Elin. Alltså jag skulle nog satt Elin i pedagog vanligtvis. Men det känns som att hon har varit i min stream så länge nu. Så när hon väl kommer hit och någon beter sig så är det så här. Någon spammar eller någon ställer samma fråga 40 gånger om. Så är Elin, hon kommer svara första gången. Och sen är det så här, hon har fått fucking nog alltså. Hon har fått nog! det räcker nu. Hon orkar inte mer. Känns som att Elin är så här, fucking måste jag vara mod i den här chatten? Jag vill bara komma in och säga hej. Och bara titta på streams. Vad säger vi i chatten? Elin. Hon är någonstans här i mitten. Gör sitt jobb ibland. Liksom så här, hon börjar som pedagog och sen så hoppar hon mer upp i den här kategorin och inte orkar bry sig. Och ibland så slutar hon bry sig så dan som sitter liksom här. Det. Elin, ska du ta hand om dem här? Du vet. Men vi slänger henne med Reezy här, tänker jag. Flytfisk! Min gode vän Kim hoppar in i chatten, myser här ibland. Väldigt sällan man ser honom. Så det är nästan en humegalull. Men jag vet ju garanterat också att den karn. Där har vi inte tålamod. Där snackar vi inte Arthur Elin standard utan. Där är det liksom så här, ser han skit då är det bannat. Det jag menar med modcheck här, Reezy. Det är att modden är i chatten. Personen i fråga sitter i chatten. Och sen blir det spam, det blir self-promo. Får skicka länkar, du vet. Det är könsord och det är vev. Och modden är liksom så här. Vad händer där borta? Jag har rast. Så jag har ingenting med det där att göra. Det är modcheck va? Det är modcheck. Medan Humegalull är såhär. Ja just det, den personen är mod. Den har inte varit här på 40 år. Flytfisk banner number one. Gastro Ereita. Följ honom på Twitch. Han är också lite såhär. Han är som Elin. Han är lite såhär pedagog en gång. Och sen ger han upp lite grann. Jag tror inte Timmy har moddat så mycket i min chatt alls. Utan det är mer. Han tajmar folk. Han bannar folk. Ibland. Men annars så bara sitter han här och bara myser. Han skiter i. Det är en hög smärttröskel. Här. Glotman. Varför mod?
Jag delegerar alla mina uppgifter som har med stream att göra. Bara att byta kategori på spel liksom. Det är inte ens det jag kan göra själv. Men jag skulle nog vilja... Är inte jag lite pedagog? Ibland. Jag har... Du vet. Jag har mina tal. Lärartal har jag. Så lite pedagog är jag nog ändå. Jag har ganska mycket tålamod ibland. Någon säger du sämst. Du bannar. Ja, men jag bannade i mattes. I mattes chatt kan jag banna folk för att de säger att jag är sämst. Jag får dö. Det är sämst. Vart är bannknappen? All right, Nightbot. Gör sitt jobb ibland. Nightbot gör ju faktiskt sitt jobb typ hela tiden. Right? Nightbot gör det ju bra. Eller hur? Vi gillar Nightbot här borta. Nightbot, 10 poäng. Lukas, fiskarna 98. Det är nästan här direkt också, eller? Pedagog, du vet. Tålamod som få. Pluggar också lärare. Men är yngre än mig så har mer livsglädje och orkar handskas. Du vet. Kan ta en diskussion lugnt. Varje situation, va? Jag förtjänar inte att vara här längre. Jag är modcheck. Jag är inte på nivå med Lukas och Arthur. Lukas är mer pedagog till mig. Jag kan inte flytta så. Nej, men Lukas definitivt. Tålamod. Deluxe, alltså. Här har vi Nucke. Samma sak som Sneaky Squid, modcheck. Eller hummekallor. Nucke är ju den nyaste modden, tror jag. Måste jag säga. Han köpte mod genom att köpa VIP 2 gånger. Och jag sa det. Bara som en sån här Nucke bara, vad händer om jag köper VIP igen? Jag bara, jag moddar dig. Och så gjorde han det. Jag var tvungen att modda honom. Och grejen är, Nucke kan ingenting om Twitch. Inte ett kommando kan han. Så det är modcheck på honom. Chase, Humegalul. Nucke never here. Nucke is here. Mest av alla faktiskt. Nucke under förra året samlade på sig mest kanalpoäng utav alla på hela min Twitch. Så Nucke is here, but he is not here. Han farmar bara, så han är definitivt modcheck. Han gör inte sitt jobb. Cheesepan, han gör sitt jobb ibland. Han är väldigt duktig. Han gör det bättre än Nightbot till och med. Rutsk. Här har vi Svecke, Sweeking. Dyker inte upp här längre. Kommer in och säger tjo. Sitter, och sen så ska han ut och sladda med sin bil i 180 genom en rondell. Och han slår ihjäl sig. Så megalol på Sweeking. Mattimbum. Varför är han mod? Matte och flytfisk, va? De här två. De är mods bara för att de känner mig. Och för att de använder det här för att jävlas, va? Bara från ingenstans. Byter titel på streamen. Till typ lol globben sux lulv. Det är så här. Matte gör det. Fucking använder kommando för att bara jävlas. Men Kimmy Bär nummer ett. Mattimum. Varför mod? Darwin. Olsson Johan. Tack så mycket för hosten. Darwin är mer banner number ett än vad Kim är, måste jag säga. Darwin, han är lite så här. Humegalull. Han är inte riktigt här. Han skriver hej i chatten. Han lurkar. Sen så är det någon som kommer att göra self promo och Darwin bara bam. Speedrun ban any percent. Du vet. Han har 40 ögon och 30 monitorer. Sitter han och redigerar någonting till Svenska Raketligan. Och sen på hans 27:e monitor. Där borta. Ser han self-promo i gloten chatt. Du vet. Smack! All right. 2 stycken kvar. Jag tycker Darwin ligger bra där. Banners number ones. Det är Darwin och Kim. August också. Är ju nästan här. Alltså så. Om man inte ska mima, va? Men sen är det typ så här. August har min stream uppe utan ljud. Folk bara spammar och grejer. Och han bara, vadå, ska jag göra någonting? Och så sitter jag så här. August, du är ju i chatten. Och så måste folk tagga August så han ser det med sina ögon. Och han bara, ja. Jag bara, August, kan du fucking göra någonting eller? Och han bara, ja. Och sen säger han inte mer på resten av streamen. He's back down here. Jag ångrar mig. Varför mod? X-Ray Man. Han är ny mod. Och är min right-hand man på Minecraft-server. Här i streamen är han Humegalul. Han dyker upp ibland och säger hej. Och så ska han... Han är bara i chatten när det är Minecraft och Gearcraft. True. Han har mycket plugg att göra, vet jag. Så han blir lite Humegalul på den. Sista. Prince Yoshi. Easy Humegalul right here. Var den mest aktiva personen i min chatt när det kom till att hjälpa nya tittare
och grejer under glotsommar. Och jag bara, Yoshi, mannen, din legend. Det blir mod på det här. Du sköter det så jävla snyggt alltså. Yoshi bara, shit, oh yeah, thanks. Hängde därefter en månad typ i streamen. Och sen, fucking, försvann. Who megalull? Vet inte ens var personen är nu för tiden. But we miss you, Yoshi. Come back to us, man. Come back to us. We missing you over here. We need you back over here. Där var det. Mina mods i en tierlist. Här ser ni vilka ni ska passa er för. Vilka kan man förvänta sig bannar dig så fort du tar ett snedsteg. Och vilka kan du liksom, om du ser att chasebann ibland bonk, japp, absolut, absolut, absolut. De här uppe kan banna dig. Liksom, det här är bann-territoriumet här. Men ifall du har de här fyra i chatten, då är det fritidsgård deluxe, du vet. Du kan öppna en pilsner på mattelektionen och ingen kommer märka något. Det kommer vara mys, Loten Sucks. Joke, no ban, please. Ni behöver inte bli avskräckta. Man får såklart säga, haha, Loten, you noob, you suck. Jag tar inte illa upp. Det är lugnt. Alla går mod och Reese på kanalen nu. All right, mina vänner. That's the tier list. Det där var fan kul. Det är första gången jag gör en sån här tier list. Det var roligt. Music! Ska vi se. Någon sa något.